Finns det några skinnjackor som ni drömmer om att köpa? Någon speciell modell som ni har letat efter? Jo, nu kommer jag på, däremot tyvärr. Så jag behöver inte den här, men jag måste nog ta med mig den. För jag tänkte att den är som mina pajer, fast lite mera lördag middag. Den är dressad, ja. Jättefin. Så det kan hända att jag måste bli om med. Vi gör ju ett byte, du vet. Jag tar din vagn och den jackan. Vi löser det. Det blir bra. Hej, jag heter Fredrik Strage och jag är samlare. Välkomna till Saker och ting, programmet om att samla och om att investera i popkultur. Den första stora konsert jag gick på, det var Depeche Mode på Isstadion 1988. Då hade sångaren Dave Gahan en väldigt snygg skinnjacka. Jag försökte hitta en likadan och jag misslyckades. Några år senare såg jag David Lynchs film Wild at Heart, där Nicolas Cage bär en ormskensjacka. Och han säger att den jackan representerar my individuality and my belief in personal freedom. Jag försökte hitta en likadan och jag misslyckades. Men jag har lyckats köpa andra fina skinnjackor. Det här är den som jag oftast bär. Den kommer från märket Deadwood och är sydd av återanvänt läder. Jag blev kär i det röda fodret och den snygga ytan här som tyvärr har blivit ganska torr och det verkar inte hjälpa hur mycket fett jag än smörjer in den med. Ibland tar jag på mig den här jackan med vita detaljer. Den kommer också från Deadwood. Jag fick filmaren och musikern Jakob Frösén att måla syntbandet Kites logga på ryggen. Så den har jag haft på väldigt många Kite-konserter. Jakob Frösén målade också den här gulliga skinnjackan till min dotter. Det var när hon var liten. Han skrev Unicorns and Ice Cream på den. Det är en låt med Dolly Style. Tyvärr så var det här någon slags fuskläder så färgen frätte sönder syntetmaterialet. Nu tycker hon inte om skinnjackor längre. Hon tycker att det ser emo ut. Skinnjackor blev en symbol för rockmusik på 50-talet. Det berodde till stor del på Marlon Brando när han spelade motorcykelknutte i filmen The Wild One 1953. Ännu snyggare än den jackan, det var Stars and Stripes skinnjackan som Peter Fondas motorcykelåkare bar i Easy Rider 1969. En sån har jag också letat efter. Och jag blev väldigt avundsjuk när min kollega Andres Locco fick exakt en sån jacka av Levi's en gång på 90-talet. När han hade tröttnat på den, då frågade jag om jag fick köpa den. Och då hade han redan sålt den till en vintagebutik för en smärre förmögenhet. Jag har tillbringat en hel del tid i vintagebutiker och letat efter snygga skinnjackor. Det är inte lätt att köpa dem. De får inte se för tuffa ut. Det ser ut som man liksom försöker för hårt. Den här jackan är precis på gränsen. Jag älskar den, men den känns lite hej, jag vill vara jättecool. Jag tror att den är från 60- eller 70-talet. Uppenbarligen är den av väldigt god kvalitet. Den har väldigt vacker patina och det står på baksidan Lilla Chicago. Flera svenska orter har fått det smeknamnet när det har varit lite stökigt. Och i slutet av 60-talet pratade man ofta om Gävle som Lilla Chicago, eftersom raggarna slog så mycket där. Så jag tänker att den här jackan kanske var med när det 1967 var raggarkravaller. Hundratals raggare drabbade samman med polisen vid Harnäsbadet utanför Furuvik. Jag köpte den här jackan på 118 Läder, en butik i Stockholm som brukar ha helt otroligt sortiment. Den ägs av Eva Jangen som vet allt och lite till om skinnjackor. Nu ska jag åka dit och prata med henne. Jag har också bjudit dit några musiker för att ta reda på varför skinnjackor är så viktiga för rock. Nu är jag på väg till 118 Läder. Men först ska jag stanna till hos Gustav Bent. Han är musiker och mest känd som saxofonist. Han har spelat med Monster, han har spelat med Club Killers, han har spelat med Money Brother, han har spelat med Agent Sidegrinder, han har spelat med kanske mitt favoritband, Kriget. Han har jättemånga skinnjackor och nu ska vi kika på dem. Hej Gustav! Men tjena Fredrik! Hur är läget? Välkommen! Tack så hemskt bra. mycket. Här bor du. Här bor jag, steg på. Här bor du dina skinnjackor. Bland annat. Bland annat. Och Kurt. Och, hej Kurt! Wow, Sator! Jag älskar Sator. Ja, det gör jag med. Så det här är din samling? Ja, en stor del av min samling kan man väl säga. Och jag vill ju inte kalla det för samling kanske heller. För att jag ser ju egentligen inte själv som en samlare av skinnjackor. Utan snarare av, de här behöver jag ju. Det är ju så. Jag har ju beundrat dina skinnjackor sedan 90-talet i alla fall. Ja. Hur många har du egentligen? Ja,
ja, kanske 20-30 stycken. Någonstans där. Men ja, det är inte alla jag använder längre tyvärr. Men vissa kan man ju liksom inte bara göra sig av med. Som den här till exempel, eller vad ska vi se, vad har vi den? Den här, det är liksom en favorit. Den här köpte jag när jag gick i 9:e klass. Och har liksom, och då var den ju gammal redan då. Men det är ju liksom en svensk skinnjacka tillverkad i Malung och av äkta getskinn. SP Persson Malung. Ja. Aktiebolaget SP Persson. Ja, visst. Äkta getskinn garanteras. Ja, det kan garanteras. Och det, i Malung så gjordes ju de absolut bästa liksom, skinnkläderna i Sverige och görs väl fortfarande, tror jag. Hur gammal är den här ungefär? Vad kan det vara? Det ser väl ut som en 50-talare skulle jag tro. Ja, det går ju inte att mäta det här värdet i pengar tycker jag. Det är liksom, känn på doften och tyngden framför allt. Liksom. Oj, vilken doft. Ja. Sätt på den vet jag. Jag testar. Ja. Och då kan liksom, du vet, varje skinnjacka har ju sin, vad ska man säga, sin karaktär. Om du tittar i spegeln här så du vet, man får en annan hållning beroende på hur jackan sitter. Och hur den känns på. Men den där satt vi ju bra på det. Och sen ska man vara riktigt ball så ska man ju fälla upp kragen sen. Ja. Som en riktig rocker. Jag tjatade på mina föräldrar att jag vill ha skinnjacka liksom, när jag var i Kurts ålder och blev äldre. Men fick aldrig någon för morsan tyckte att nej, men det blir så kallt på vintern. Blir det? Men, nej, eller ja, det blir ju svinkallt. För att när jag hade den här så skulle man ju bara ha en t-shirt helst under en skinnjacka. När man ska vara liksom lite stylish. Ja. När du åker hoj då ska man ju ha annat liksom under. Gärna en stickad polotröja. Eller kanske ryggskydd och sånt om man kör med fegsnören och sånt. Men då måste det liksom vara lite rymligare. Men ändå, det får inte fladdra. Men en skinnjacka ska ju helst inte vara knäppt när det är liksom den här liksom rockmyten man snackar om. Liksom. Utan den ska ju helst inte gå att knäppa. Jaha, är det så? Ja, men. För jag minns, när jag köpte min första skinnjacka så var den väldigt stor. För jag tänkte det är bäst att jag får plats med stickad tröja under och så. Ja, och även om man tittar på gamla bilder av syntare och punkare från 80-talet så har folk i allmänhet oerhört stora skinnjackor. Ja, absolut. Och det ser lite bylsigt ut. Ja, liksom. visst. Men där är ju också skillnaden skinnjacka som du säger och mc-jacka. Mc-jackor är ju oftast i skinn, men det finns ju också andra exempel som de här gamla Bellstaff-jackorna liksom, som har mycket liksom, skinnjackekaraktär över sig. Liksom. Nu är det här liksom, de kallas för Östermalmspresenning i liksom... Och det är innehåll i ett tyg. Ja, det är det. Alla steker på Östermalm springer omkring i sådana här. Men det var det man kallar oljerock. Ja, exakt. Och precis. Henry Lloyd gjorde sådana här, minns jag. Det var väldigt populärt ett tag på Östermalm. Men det här är ju en Bellstaff då, och det är en Trial Master som är en MC-jacka då. Och det är det jag gillar med de här MC-jackorna, att varenda detalj har en funktion. Som så mycket så här av mode liksom, skinnjackorna har försökt sno liksom ifrån. Som, ja, men, om man kollar, vad ska vi ta för exempel? Ja, men den här ska vi se. Här ser vi ett bra exempel. Att man har varför dragkedjorna sitter där de sitter. Och de här sprunden i bak, det är för att det ska liksom kunna nå fram till styret utan att det stramar och sådär liksom. Alla knappar, det är för att det ska liksom kunna då knäppa upp när man då i farten börjar frysa. Ska vi se om man kan knäppa, ja, men det lyckas den fortfarande. Och då på en sommar, du vet, och sen så kanske det börjar blåsa lite eller börjar regna, då vill man liksom knäppa upp det. Då finns det liksom knappar här då som... Okay. För motorcykelåkare nu för tiden så är det här kanske lite av retroplagg. För de flesta motorcykelåkare man ser har ju ofta heltäckande skinnoutfits som kanske skyddar ännu bättre än de här. Ja, men se. Jag kör ju gamla hojar och man kan inte sätta sig på en gammal hoj med stil och heder
om du inte har ett gammalt skinnställ. Så enkelt är det. Det är därför jag har braxer här också. Alla är ju då förstås av det engelska märket Lewis Leathers, som är liksom det främsta inom engelsk skinn och MC utrustning. Och tillverkas fortfarande. Det finns en liten butik i London som fortfarande måttbeställer och säljer. Och sen så gör de också modeplagg idag, men från början var de ju liksom de tillverkar flyg och MC-kläder för piloter liksom. Och MC-förare. Vad kostar sådana jackor nu? Ja, alltså en nytillverkare tror jag kan få för en 15-20 000. Och sen så kan man hitta sådana här begagnade faktiskt fortfarande. Och det är allt ifrån, vad kan det vara? Man kan hitta dem för 5-6 000 upp till kanske 50 000 beroende på. Finns det vissa gamla modeller som kanske inte längre tillverkas som går upp i värde för att de blir sällsynta? Ja, både ja och nej. Alltså, modellerna finns kvar, men de har ändrats lite med åren för att liksom hänga med modet lite grann. Så att även om det är samma modell så ser man att det inte är riktigt the original deal liksom. Och då är the original deal dyr? Ja, det skulle jag säga. Och sen beroende på hur, som den här till exempel som är en favorit, en gammal Lewis Leathers Lightning från 58 med tillhörande liksom nästan helt tidsenliga detaljer och patchar och även den här snygga ryggtavlan där det står Norton och sen en liten oljedroppe där, förstår man, för alla engelska hojar läcker. Och sen så står det Rockers här, har de nitat. Och det var ju Rockersna som slogs mot modsen på 60-talet, om ni kan eran pophistoria helt enkelt. Men den här är ju, hittar man sån här idag så är de ju jättedyra. Vad tror du att en sån här skulle kosta nu? Ja, jag har blivit erbjuden 40 000 för den här, men tackat nej. Vad gav du för den? Ja du, jag kanske gav 10 för den. Men det är också 20 år sedan. Men då var den inte så här snygg, för du har lagt till egna detaljer. Några grejer har jag lagt till förstås. Liksom. Men vissa av de här knapparna är original från tiden. Den här är lite rolig. En gammal Death or Glory-märke. Clash-låten om ni känner till. Jag minns väl någon gång när jag var på Debaser och du klev in i den här skinnjackan. Och jag tänkte, wow, det där är världens snyggaste jacka. Det kan jag nog hålla med om. Men var det inte på kollektivet Livet? Det kanske det var. Det kanske var på... Hur gammal är den här jackan? Den här är från 1958. Hur vet du att den är exakt från 58? Ja, men det kan man kolla på alla detaljer. Kollar man på liksom dragkedjorna. Här står det Lightning till exempel om man har en lupp. Oavsett om det är syntare, gotrockare eller rockabilly eller om det är reggae-snubbe eller rude boy eller rude girl, så funkar alltid en schysst skinnpaj liksom, eller MC-jacka. Vilken är din syntigaste jacka? Ja, det är ju egentligen, om man ska vara rent krass, så är det ju de här modellerna som är den klassiska liksom MC-jackan. Det här är så klassiskt det kan bli. Med den här snea knäppningen med det röda fodret och liksom den ska vara kort i midjan och med liksom krage och tight liksom. Den här är ju absolut mer New Romantic. Det är en Vivienne Westwood. Oj, Vivienne Westwood. Ja. Är det mockan? Ja, det är det. Och det här är absolut ingen MC-jacka, men man har ju snott ganska mycket estetik från en MC-jacka. Men det här försöker väl då efterlikna den engelska flaggan lite grann kanske. Och sen så har han liksom nästan lite som axelvaddar. Den här är ju väldigt body, den här. Den känns ju väldigt A Split Second, 86, eller Cassandra Complex. Det här är väl liksom gamla brutala belgiska band. Det här är väl också ett lik i min samling, liket i garderoben. För att
den här är inte så jävla kul tycker jag. Men den är väldigt bra kvalitet. Den hade funkat på replikanterna i Blade Runner. Exakt. Rutger Hauer har någon jacka på sig där som är lite åt det här hållet. Men den är anskrämlig den här måste jag faktiskt säga. Tyvärr. Men en väldigt bra MC-jacka. Men så här, det ska ju inte vara plastdragkedjor och sånt. Det är ju för jävligt där faktiskt. Vad är det mesta du har lagt på en skinnjacka? Ja, vad kan det vara? 10 15 000 kanske? Du pratar lite lägre nu så. Inte din fru andra rummet ska höra. Ja, hon blev förvånad över hur många jackor jag faktiskt hade. När vi började rota lite. Men Vill du ha fler? Tricket är, hittar man en riktigt bra skinnpaj, en bra grej som man inte har, då måste man ju ha det. Så enkelt är det. Och sen absolut, jag gör mig av med grejer också. Jag säljer ibland och ger bort till kompisar har jag gjort också. Har skinnjackor generellt gått upp i värde sedan du började köpa? Jag har ju märkt att de har blivit dyrare när man ska köpa dem. Så att jag antar det. Men det är också så här, du kan ju göra fynd fortfarande. Liksom. Så är det ju. Och en del har jag ju köpt på eBay bland annat och Tradera och sådär. Men det roligaste är att gå in i en second hand-butik eller när man är ute på resa och verkligen hitta någonting som är bara wow, det här var grym och det var rätt pris och så, ja, då åker jag ju med. Vad ska man göra? Jag har ju alltid drömt om att skaffa mig en ormskinnsjacka ungefär som Nicolas Cage i Wild at Heart. Jag har letat efter sådana och det har jag aldrig sett. Nej. Ja, men det är väl ganska bra det, för att jag tror att det är olagligt att handla med sådana exotiska typer av skinn helt enkelt. Så att det är väl liksom leopard och det är elefant och sånt. Det ska vi låta sitta på djuren istället. Finns det elefantskinnjackor? Jag vet faktiskt inte. Jag bara drog ett roligt exempel. Men det får vi fråga Eva om. Det vet hon säkert om det gör. Eva på 118 Läder. Jag tänkte vi skulle åka dit. Absolut, let's go. Hon är bäst i stan. Ja. Jag tror att värdeutvecklingen på skinnjackor är bra. För nördar, fantaster, människor som uppskattar gamla vackra plagg så är skinnjackeinvesteringar att rekommendera. Jag tror på det. Nu är vi på Odengatan nära 118 Läder. Har du varit här mycket? Här har jag varit en hel del ska jag säga. Det är Eva som har butiken sedan alla år. Det är ett mecka för oss som gillar schyssta skinnpajar helt enkelt. Jag har också varit här, hon är ju väldigt bra försäljare. Några gånger har hon sålt på mig grejer som jag egentligen inte hade tänkt köpa. Ja. De har kanske sagt, Fredrik Thåström var inne och testade den här jackan förra veckan, men den funkar inte riktigt på honom. Mycket snyggare på dig. Ja, mycket bra. Alltså, det gäller att hålla i ledet helt enkelt. Jag ska försöka inte köpa något idag. Ja, vi får väl se. Kom in. Hej Eva! Ja, ett besök. Hur är det? Nej, Är det bra? super. Hej, vad kul att träffas. Hej. Hej. Ja, här säljer du och tillverkar skinnjackor. Jag tillverkar det mest vintage faktiskt. Renoverar, fixar, bygger om, tar vara på gamla snygga jackor. Ja. Hur gamla kan skinnjackorna vara för att du ska kunna fixa till dem? Jag har ju plagg som är ända från 1920. Oj. Så gamla veteranrockar, man åkte T-Ford och allt möjligt. Så. Ända sedan början på seklet. Hur uppstod det här intresset till skinnjackor? Det var en slump för att vi hade köpt en litet hål i väggen på Söder på Kärrhusgatan och började sälja vintagekläder. Men det var ju lite tråkigt att köpa en blus för 15 spänn, stryka och sälja för 45. När man kunde köpa en skinnjacka som man slapp tvätta och som det var mer avans på, köpa för 100 sälja för 500. Och sen så började vi laga och fixa och greja. Så var det. Så det var avansen som drog dig till skinnjackor från början? Pengar att gå på krogen sen. 500 spänn, yeah! Tillhörde du någon subkultur då? Inte då. Alltså jag är ju så pass gammal så jag var ju hippie. Men sen hade man ju frissan och punkfrissan och allt det där. Så var det. Man följde ju med i alla fall. Men jag kan inte säga, jag var inte punkare. Och sen 86 startade du det här stället? När då?
Det var på Kärrhusgatan på Söder och sen så hade jag den till 93 och så flyttade jag hit till Sigtunagatan och sen hit till Odengatan. Så det här är sista. Så nu är det snart, nästa år är 40 år. Varför 118? För det var hyttnummer där vi hade när jag var till sjöss. Partyhytten ombord. Det var 118, dit gick man och ville ha fest. Ja. Så jag flyttade festen i land. Ja, visst. Ja, Det det, brukar ju vet du, festa för vi har haft fester Ja, det är här. sant. Ja. Många fester. Jag har haft massa band som har spelat här. Och, Ja. ja, så det har varit mycket, men det gillar inte grannarna så mycket nu längre. Och det är många artister som varit här och Ja, köpt skinnjackor. Ja, halva artisteliten skulle jag vilja säga. Som är åt det här hållet. Ja, ja, visst. Och den här har du jobbat på också? Jag vet inte, har jag Jodå, det har du gjort. kanske gjort lagat någonting? Lite dragkedjor och sånt Ja, har ja, du ja, fixat. ja. Du sa att jag skulle rama in den vid något tillfälle. Ja. För att den är ju ganska medtagen. Man Men jag får, måste man får ha den använda ibland. sina tillfällen när man har dem. Exakt. Så får man ha en Exakt. annan. Exakt. Det brukar jag göra, det är som de kommer, de haft den på scen. Sen är den helt dyngsur av svett. Ja, visst. Dregen, han hade, sa ja, min väst, du måste fixa min väst. Ja, men du får lämna in den då. Ja, och så hade jag en brevlåda här utanför. Och sa han, jag stoppar ner den i brevlådan. Jag bara, va? Det var ju bara en sån här springa, hur fick du ner den då? Jo, det fattar jag, för det var som ett brev. Det var bara att tvätta och fixa och laga upp den. Jag gjorde den här förresten. Och den var min från början. Som han fick. Ja, eller köpa. Just det. Just det. Ja, mera vals så. Ja, just det. Mera vals. Mina herrar. Eva. Jag kommer med grejer. Jag kommer med grejer. Åh. Höj! Har du tömt garderoben? Ja, det finns fler grejer hemma. Men det här är några. Allt det här har jag hämtat hos dig genom åren. Nej. Hej Per. Hallå, tja läget? Är det bra? Hej Per! Hej! Vad roligt att du vill komma hit och visa dina skinnjackor. Exakt. Och allt det här har du köpt här. Den här har någon stylist köpt av Eva som jag sen snodde. Och du är en egen stylist. Nej, men vi gjorde en pressgrej och så... Det här är den tuffaste. Det finns ju grader där vi kan gå igenom sen, men den här har du ju linat om. Ser du? Ja, titta. Den här Det är här ju... röda fodret, det är faktiskt kult. Det ska det vara. Och det här måste jag beställa från Polen, för det finns inte i Sverige längre. Ska det vara i en sån här jacka. Och en gradvalleknapp. Ja, oj, det kommer Petilo kommer nu. Wow, hej! Alla samlas, vad kul! Den är ju tjattrar alltså. Ja. Det Det är lite tio. Vi snackar lever. Den läder. Hej ju, hej. Hej! Hej! Hej, är det läget? Är det bra? Ja. Du kommer hit med skinnjackor du också. Hallå. Hallå. Jag gör det också. Fast inte kanske... Inte i liksom den här kalibern. Helt enkelt. Nej, men jag har med mig lite retstickor. Tittar du, en bild av mig. Ja, här är du. Det är det coolaste repliken här. Fredrik Strage. Jackan omsluter mig och chockvågor av rebellisk coolhet löper genom mina nerver. Kunde aldrig ha sagt det bättre. Vi köpte en punkjacka i present till en kompis som fyllde år. En punkjacka som hade ägts av en kille som heter Janne som spelade i punkbandet Despair. Och vi budade hem den på Tradera och jag fick uppdrag att hämta den. Så jag åkte till Eskilstuna och hämtade den här jackan. Och det var så mycket nitar på den att jag blev sned. jag provade den och det var mycket tyngre här. Men jag tänkte på det, den här jackan. Ja, visst. Det här är en äkta. Den här väger ju. 77. Punkjacka från 77. Ja, den väger väl säkert Känn på den. 6-7 kilo kanske. Typ. Wow. Fantastiskt. Ja, det är en rustning. Jag Ja, men- sålde precis en Margiela skinnpaj faktiskt. En bike-skinnpaj för en massa stålar. Vad fick du för den? Jag kommer inte ihåg. Men ja, det var bra. 25 kanske eller något sånt där. 25. Gick du med vinst i alla fall? Oj, verkligen. Faktiskt, ja. Här är Per. Ja, här är Per. Per är en av mina schysstaste
kunder plus att vi har väldigt kul när vi träffas. Eller hur? Ja, du tyckte det är kul varenda gång. Jag tycker det är kul, säger du. Inte Nej, men du. men jag går ju härifrån 7 500 fattigare varenda gång. Det är det du tycker är så kul. Och lite gladare. Ja, det är mycket trevligt. Men du brukade trycka upp små kort med bilder av rockstjärnor. Ja, det var ju väldigt känsligt på ett tag. Ja. Men det var väldigt kul, för om man köpte en skinnjacka så fick man med en massa små bilder av Ramones till exempel, eller Debbie Harry eller Lou Reed eller någonting. Och då när man plockade upp jackan så ramlade de ut. Just det. Och stärkte ens självförtroende. För ibland är det så att man kanske inte riktigt vet om man kan bära upp en skinnjacka eller inte. Ja, precis. Det är många som säger det. Är det? Antingen är jag för gammal eller nej, babba säger. Ja. Det är ju bara du som bestämmer. Ja. Och jacka, du ska äga jackan. Och då blir det bra. Alltså äga jackan rent attitydmässigt. Just det. Det är därför svenskar älskar New York. Ja. För att i New York skulle man aldrig fråga sig den frågan. Man skulle bara slänga på sig den där jävla skinnjackan utan att... Men när man är i Stockholm, då frågar man såna där det här frågor. är Kan jag verkligen... Här är det uniformstvång. Stockholm och no Stockholm och New York gör ni liksom... Där vågar man inte ha någonting. Man hade skotoverall. Och så till slut vågar man på en liten skinnjacka. Men jag har ju köpt av dig, det kan vi kolla på, den första som är lite snällare som här. Och så innan den där som är min favorit som du linar om. Innan jag vågar ha den. Och det är olika dagar. Så den här är lite snällare än den är den tuffaste. Och så är jag lite snällare och så lite snällare. Men det är alla pajer, alla motorcykeljackor. Men ibland vågar man inte ha så tjocka kedjor. 70-tals. Ibland vill man dragkedjor. Ibland vill man ha lite tunnare nättar med en liten plupp. För då känns det som att idag känns det lite snällare. Jag vågar inte riktigt på mig den där. Så känner jag. Men hade du skinnjackor på 80- och 90-talet på det här sättet? Ja, men alltså när jag var så förbannad, jag hittade inte. När jag träffade Kristina för 38 år sedan, 38 år och 3 veckor sedan, då hade jag på mig min pappas gamla skinntraja, som han kallar den. Alltså en skinnjacka, fast de säger traja om allt. Rutetraja och allt är traja. Och den tog han tillbaka typ 10 år senare, för han ville måla av den. Och sen efter det vet vi inte var den är. Så jag hade tänkt ha med den. Men vad jag minns av 90-talet var att indieband då ganska sällan hade skinnjackor. Nej, det var en era, det som var den nya skinnjackan, det var ju tunna manchesterjackebyxor, så här 70-tal, inte breda. Kommer ni ihåg dem? De kanske bara poppis mest sent 60-tal kanske, början 70. Alla vi. Jag hade en blå manchesterjacka och så hade jag ett par gröna manchesterbyxor. Det var liksom lagom bögigt för att liksom man skulle kunna vara indie. Man fick inte vara för tuff. Men precis, man fick inte vara för tuff. Nej, så det var skinnjackor innan. Det var löjligt innan. att vara för hård och för läder på 90-talet. Så då backade vi lite grann, så var det med så tajta t-shirts och manchesterjackor. Och sen kom skinnjackorna in igen. Ja men precis, millennieskiftet med en massa garagerock och The Strokes. Och... Brukar du ha skinnjacka på scen också? Det beror lite på vad jag ska göra och med vem faktiskt. Lite sådär kameleontig kan jag helt klart säga. Men jag tänkte när frågan dök upp om programmet, så tänkte jag direkt på Whitney Houston. Att hon hade så här skinnpaj. Fan vad coolt, hon hade ju skinnpaj, typ hennes brukar. Och så började jag googla, och det var ju egentligen inte alls någon skinnpaj, utan jag hade liksom känslan att det var det, men det var en skinnkavaj hon hade. Det är inte riktigt samma sak. Men jag tyckte ändå, jag upplevde det som att hon var ganska tuff och lite annorlunda när första plattan typ, eller vad det är, andra. Tyvärr ingen skinnpaj, annars hade jag tyckt att det hade varit en bra twist. Så hon var en teoretisk skinnjackeförebild? Men jag trodde det. Men det är intressant att en person har en attityd som gör att man tänker att den har en skinnjacka. Ja, och exakt. Och så hade hon inte det. Men bland de som faktiskt har burit skinnjackor, vilka har gjort det bäst? Men alltså, Ramones är väl de som är liksom ärke. De stod ju där liksom på rad och hade alldeles för små skinnpajer. Ja. Det var ju liksom Det är ju ett ideal. formulär A-punk. Ja. Men Jerry Williams, Elvis Presley, vad hette han? Eddie Cochran hette han, va? Gene Vincent hette han, förlåt. Gene Vincent var väl också en sån där tidig läder, liksom rocker. Har ni koll på Vince Taylor? Han som amerikan bosatt i England som slog i Frankrike och ingen annanstans. Han kallades för The Black Leather Rebel och var klädd från topp till tå i skinn. Och han hade också Jeanne d'Arc i ett smycke runt halsen, och så gick han in i någon typ av
religiös fas. Så han slängde allt läder och började klä sig i gamla säckar. Och stänkte vigvatten på publiken. Och han gick in i något LSD-hus och försvann. Han kom egentligen aldrig tillbaka mentalt. Men det är han som fick Bowie att skriva om Ziggy Stardust. Han var förebilden för Ziggy Stardust-figuren. Den här galna rockmessias som tappade. Men han var inne på skinnjackor. Vince Taylor. Han gjorde Cadillac. Som Hepstars fick en nytt med. Det är många som kommer hit och säger jag skulle ha en sån som i filmen, vad heter den med Nicolas Cage, snälla säg det. Ja, den. För det vill vi, har du någon sån här orm? Ja, jag har den, sitter den på dockan där nere. Ja, men då får du prova den sen. Ja, men alla, eller de vill vara som Brad Pitt i den filmen eller Matrix eller så. Men grejen är att man kanske inte blir Brad Pitt bara för att man sätter på sig jackan. Så besvikelsen brukar vara lite så. Men jag måste få slå en litet slag då för taxijackan som jag har på mig. Det här är en taxi. Den heter till och med taxi någonting bla bla bla. Och så har den 6 stycken fickor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Som har fått plats med väldigt många paket Ultra Blend som man röker från taxichaufförs. Och toy. Precis. Men det är en klassisk taxichaufförmundering. Från den tiden chaufförerna hade en liten kupa i plexiglas. Exakt. Så att ingen kunde slå ner dem med batong bakifrån. För att de hade cash i bilen. Precis. Precis. Just det. Finns inte längre. Ja, just det. Ja. Jaha. Men skulle vi gå ner och kika, sa du? Ja, vi tittar lite på vad ni har tagit med er. Och vad som finns här. Jag rullar. Let it roll. Du är plats med alla i. Nej, det är massa hemma. Där hade man ju. Den där hade jag 2002 när vi gjorde en prättbild med Hepster. Ska vi in här nere? Det lär ha kommit en rapport 2019 utgiven av den Europeiska miljöbyrån att ett plagg i genomsnitt lever 7 eller 8 gångers användande och sen så slängs det. Jag tycker personligen att det är katastrof. Plagg ska användas mycket längre än så. Helst ska en dotter eller en son kunna ta över det plagg som man älskar. Återigen, självklart inte underkläder och sådana saker, men allt annat. Det jag står och sitter i, det här är second hand alltihop. Den är Det är det tuffaste. Ja, den här är lite mindre tuff. Den här är tuffast. Och ledigt ska du få se, här får du hela arrangemanget. Så det här har du då en lite snällare än den där, det ser du ju. Dragkedjan lite nättare, men snarlika. Men här ska du se, det här var den första jag vågade ha på mig. För den är så här, ser du? Det är 60-tal, tunna, inte riktigt lika bred, inte lika tuff. Men snarlik. Och sen har du den här vintervarianten, ännu lite snällare. Vad händer om du har på dig en för tuff skinnjacka? Nej, men jag är Vad riskerar du? Nej, jag riskerar ingenting. Att du Jag tar åker på på mig den så stryk eller något, eller? nej, jag känner att jag är utklädd. Då måste jag växla ner och ta någon lite snällare. Jag måste ju kunna bära min paj. Det där är väl en favorit i alla fall. Det här är den tuffaste. Det är den tuffaste. Man är jävligt bra på att spela gitarr om man har på sån här. Kan jag säga. Blir man bättre på gitarr av Absolut. en tuff skinnjacka? Absolut. I alla fall jag blir det. Jag tror personligen att skinnjackor är en jättebra investering. För som vi har konstaterat så kommer de att leva i flera generationer. Så jag hoppas och tror att det är en jättebra investering att köpa kvalitetsskinnjackor. Vilka skinnjackor är mest dyrbara? Alltså jag har ju några pärlor som är gamla. Det är oftast det här med att det är en kultjacka. Som till exempel den här som är en One Star, 50-tal. Här, det var den originaljackan. Man ser på stjärnan att det är gammal också. Det var originaljackan som Marlon Brando hade i, vad heter filmen? The Wild One. The Wild One. Och det är 50-tal. Det finns också Two Star. Samma där. Fantastiskt skinn. Blir ju bara otroligt vackert med åren. Och fortfarande mjukt. Man får sköta om det. Här har det blivit foder för det blir ju sunkigt ibland. Och här är samma modell som Highway Patrol hade. Här var badgen. Sen hade de sitt bälte med depreasing i en buckle. Visst är det väl så att amerikanska jackor har oftast häst? Det är hästskinn. Ja. Och sen så fortsatte ju den här revolutionen med, så här har vi då en kultklassiker, det är en Petroff.
Och det här är en jacka som alla punkare... ibland tänker man så här, men snälla, det behöver inte stå Petrof. Jo, det ska stå Petrof. Och det ska vara rött foder. Och de kommer från Tyskland, Österrike, everywhere. Har de hört ett dödsmetallband från Sverige, då ska de ha en sån. Jag har pratat med rätt många punkare och hårdrockare som berättar att de här jackorna kostade ju ingenting på 80-talet. Nej. Och nu genom eBay så plötsligt säljs de för 10 000-tals kronor och hamnar i Osaka. Ja, så är det. Och är det så att du har en idol som har en jacka, då vill du ha den också. Och här är också 70-tal, den här färgen var jag också in med. Det är suede och det här gänget så tight. Ska jag fortsätta? Du har 2 punkjackor här i mitten. Det kan du prata lite om. Och den här är ju... Jag skulle ha svårt att bära upp den här. Det är som att man försöker lite för hårt. No rules left unbroken, anarchy, fuck you och too drunk to fuck. Den är tung och snygg. Det här är också lite roligt, därför att den här killen, det här är en riktig punkare, han har stått ute på gatan och det är kallt. Så han har själv satt i det här fodret för att han ska kunna stå ut. Det jag gillar det är den här do-it-yourself-grejen som var så himla... Det fanns ju liksom inga punkkläder att köpa när det begav sig, utan man fick göra sina egna. Liksom. Och det här är ett jättebra exempel på det tycker jag. Hur man liksom customiserade med liksom Tippex och spritpenna och färg och nitar och tygmärken från banden man såg. Och toalettkedjor. Ja, visst. Är det toalettkedjor? Nej, jag vet inte, men det användes också. Sen kommer vi över till någonting helt annat. The 80s. Ja. Alltså den här skulle jag gärna sätta på dig nu. Kan du prova den? Alltså det blev bara större och större axlar och mer skinn och lyxigare blev det. Ja. Det var jättevackra skinn och och så håller du upp den. Kolla, den får du ta där. Titta vad coolt. Ja, visst. Ser ut som en flygekorre nästan. Ja, precis. Ja, Ja, det var motsatsen. exakt så. Men här är ju liksom, den här liksom MC-jackan har ju liksom tappat, alltså funktionen som finns i MC-jackan, den finns ju inte alls här. Nej. Utan här har det blivit någonting annat. Jag tänker Italodisco när jag ser den. Ja. Ja. Just det. Men Michael Jacksons jacka var väl också skinn? Alltså den, Ja. den Jag har en liknande här som rödsvarta. Det är lite Jackson. Ja, just det. Verkligen. Men den här, kan du gissa till 10 vad det här är? Ja, titta! Men du, jag såg det där också. Ja, Kan det vara... det kan vara det. Det kan vara det. Alltså min pappa, det är ju hemskt att det var så. Men ändå, på 60 så tog han hem Boholms skinn. Ja, det här är 4 meter lång tror jag. Gigantisk. Som han köpte i Sierra Leone. Och det är ju totalförbjudet. Det är förbjudet, nu. men det är ingenting man säljer. Men man kan göra, man kan göra saker av det. Och då gick jag hit med det till Eva och frågade om hon är du intresserad? Ja, jag kan ju hitta på grejer. Hitta på något. Jättefint. Så det där på ärmen också. Så det tyckte jag är snyggt. Oj, vad skinnjackor. Jag kände mig så hell-bent for leather, för att citera Judas Priest, att jag faktiskt inte kunde välja jacka. Så jag kände mig också lite duktig för att jag inte brände 10 000-tals kronor på en skinnjacka och försatte mig i skuld för evigt. Men jag är nog också så hell-bent for leather att jag kommer att gå hit igen snart. Är skinnjackor en bra investering? Ja, men ganska, verkar det som. Missa inte nästa Saker och ting. Jag träffar en ny samlare och hittar fler sätt att investera i popkultur. Kanske tar tid att få av dem. Det här är då riktigt smink. Oj. Oj. Här snackar vi pop.